Tja! Tja, Tom! Varför har ni shades på inomhus? Vadå, det här? Vadå, det är asnice ju. Ja, man ser cool ut. Plus att man ser känd ut. Blir det typ mörkt när ni tittar? Ja, det är värt. Det är värt. Det är Björn som har lärt oss. Ja. Kungen. Whatever. Jag känner Labra. Jaha, jävlar. Han är kung. Pratar alltid telefon. Mm. Du vet. Har du fått en massa löfter? Känner dig som du är störst. Vi har konceptet för dig. Shades Inomhus. Hej, bland dig mot du svart ut. Han är värt fast du känd och kom ut. Vi har konceptet för dig. Shades Inomhus. Sen är musen upp, du borde testa. De är på hela tiden varje dag. Har jobbat luft, jag måste säga ja, ja, ja. Hey. Jag känner mig god, känner mig stor. Känner mig som jag, vore pitbull. Dale. Men du känner mig bro på kontor. Köpa skor och i huset där jag bor. De är på. Oh, yeah. De är på, på, de är på, de är på. Men Björn, dina shades, är de dyra? Det vet du, typ som min hyra. Men har du flera, för att variera? Cirka 1000 det börjar eskalera. Ey babe, vill du komma hem till mig? Kolla lite film, kolla 50 Shades of Grey. Om de är på behöver jag svara. Alltså shit Björn, jag säger bara. Alltså, jävligt bra. Kör ni mig hem då? Shades Inomhus. Har du fått en man som löfter? Känner dig som du är störst nu. Vi har konceptet för dig. Shades Inomhus. Shades in.